78 er en bygd. Det var 3 000. Sista tar vi Impact Camp. Kone hiss. Väldigt fint skick för att vara så gammal. Den är ju över 30 år, den här hissen. Om den är för 78. Så väldigt fint skick för en 34-åring. Då kliver ut att han kan bjuda. Ska vi bara ta en impact camp sen när vi är klara med den här. Nu kommer folk. On impact camera. Det står inget när den är byggt. Bara Rosengrens dörr. That's it.